vill ni veta hur jag gjorde den här krämiga tortellini med kyckling och broccoli? Kolla in klippet. Ja, välkommen till Hjälby kök. Sven här. Det är dags att göra krämig tortellini med kyckling och broccoli till middag. Kycklinglårfilé. Väldigt bra. Det är dags att strimla upp den. Den ska fräsas upp. Kycklingen ska vi då steka lite smör. Kycklingen som jag då har styckat upp och skurit upp i mindre bitar ska jag ner i smöret. Salt och peppar. Ett par tag med vitpepparkvarnen och lika med saltkvarnen. Ska vi låta kycklingen stekas på så den blir färdig. Sen ska vi plocka upp den och lägga den åt sidan. Ja, det är valborgsmässoafton. Kungen fyller år. Jag undrar hur han firar, vad han käkar. Jag tror inte att det är pasta med kyckling. Det är nog bra mycket finare än så. Snart är kycklingen klar. Dags att plocka upp den. Vi ska hälla upp den på ett fat. Låt den ligga där. Nu ska vi pressa på vitlök, grädde, broccoli, skrej. Ja, och jag ska visa er. Vi ska göra pasta. Ja, men jag tror faktiskt kycklingen är klar. Vi släcker för den plattan. I med nyklick smör en liten, på med plattan. Ja, vitlök. Det här är små klyftor, men jag fyller en vitlökspress. Det kan ungefär vara 2 klyftor. Och brötar vi på här. På lägsta temperaturen låter vi då vitlöken, ja, gå i samma stekpanna. Ja, det här är en traktörpanna som kycklingen gick i. Broccoli, ett knippe i med den. Vispgrädde, cirka 3 deciliter. Jag kommer ta som det, ja, det kan väl vara 3 där ungefär. Höjer något lite så ska vi låta broccolin, vitlöken stå och småputtra i ett par minuter. Men under tiden grädden och det kokar samman. Jag har en enorm bit parmesanost här. Ja, ni ser ju själva. Jag får skära av en bit och börja hyvla. Ja, det ska ju rivas parmesan. Jag har skurit loss, ja, det är en rejäl bit ska jag tala om. Det är ungefär 300 gram den här biten, men vi ska inte ha hela på något sätt i världen. Mm, gott. Den här stora parmesanen jag köpte, den var lite över ett kilo. Den kostar 149 kronor kilo där jag köper den. Det är väldigt billigt, det är på nya pulsen. Och pastan, ja, ni ser ju här. Tortellini, ricotta, ost och spenat. Färsk. 1,5 kilo. Ska kokas i välsaltat vatten. Grädden och det kokar för fullt. I med massa med nyriven färsk parmesan. För den goda är såsen som blir väldigt krämigt. Det är dags att lägga i pastan. Så sista minuten ska pastan gå i såsen. Och så vänder vi runt. Så
ska vi då låta sås, pasta, broccoli stå och puttra i cirka en minut. Och så smakar vi av såsen. Lite peppar. Och så river vi på lite mer ost tycker jag. In i kycklingen. Och så vänder vi runt. Så låter vi det här gotta till sig cirka en minut till. Ja, nu är det dags att plejta. Och lite riven parmesan. Så, ett par basilikablad. Ja, men låt mig presentera en krämig tortellini med kyckling och broccoli. Jättegott. Ja, men tack för att ni tittar på min kanal. Jag hoppas inspirera att göra en krämig tortellini, precis som jag har gjort då med kyckling och broccoli. Så ses vi i nästa klipp, får ni ha det. Tja!